vänster fem. Upp. Nyper i vägskäle. Ja. 70. Höger 3. Nyper 2. 40. Vänster 3. Öppnar. 130. Vänster 3. 100. Sen vänster 1. 50. Öppen. Vänster 1. Höger 3. Öppnar och nyper över krön. Kinks. Öppen hårnål höger. Vänster 3. Halv lång. Nyper jättvitt flak. 50 halt. Höger 3. 70. Höger 2 genom bom. Pass. Höger 2. Omgående sen i vänster 1. Höger 3. 40. Vänster 1 i vägskäl. 40. Vänster 3. 40. Höger 1 i vägskäl. Sten inner. Förbi mål. Vänster 4. Ja. Det gick lite bättre på vissa ställen. Men ja. lite långsammare på något ställe. Ja. Fan. Häcke stod nog fan där inne. Han gjorde det. Jag tror det. Det är så jag såg. Jag har läst åtta nu kan jag säga. Jag har inte tittat upp mycket än, kan jag tala om. Men hon gick det. Kändes det i alla fall. Det kändes bra i alla fall. Ja.